precis anlänt till Stenungsund där det är KM idag. Vi kommer ju lite senare eftersom mamma har haft lite huvudvärk. Så vi går och kollar om Hayden är här borta. Se hur det gick på träningen. Det är de ju. Vi hittar han inte först. Tjena Hayden! Hej! Ja. Blir geggigt då eller? Ja. Men det var bra, träningen gick bra i alla fall. Jaha. Ja, pappa får tvätta lite. Är han kan du prata? Jobbar han i kiosken nu pappa eller? Japp. Japp. De ser redo. De känner skiten uppe. Här borta kommer tvåan som är Alvin nu. Och så kommer vi Hayden bakom Alvin där. Den här, han kom trea i sitt första hit. Körde jättebra. Snyggt Hayden. Känns det bra? Ja. Trea. Jättefint kört. Och hole shot. Ja. Lite tvätt och mätt emellan. Tack Hayden, kom trea. Så mest ut som han led i den här giggen. Inte så bra grepp. Funderas det om det ska bytas däck eller inte här, eftersom det gled så mycket på det förra. Ja, risky risky. Ett mindre däck det andra. Men då är alltid frågan, man säger antingen kan man byta däck, men det kanske går ännu sämre. Så vi behåller det som det är. Nu är det snart dags för start här. Jag hade slarvat lite och inte laddat batterierna på kameran, så vi får se hur länge det här håller. Ja, då är det snart dags. 15 sekunders skylten har varit uppe en liten stund. Där har vi 5. Nu tar vi hållshot igen. Vilka starter de börjar få till alltså. Kommer de, då är det Gustav i ledning. Hayden ligger tvåa. Jagad av Alvin. Om Hayden, så nu ligger han trea. Kommer Hayden, han ligger tvåa igen. Han har en varvning framför sig där. På en andra plats. Det var målgången. Ja! Sista kurvan, inga vurpor. Gäller att hålla sig på hjulet. Och där!
Här står vi. Tvåa, andra priset, första priset. Första priskrossen. Hej! Grattis kille! Bra kör, kom med kameran som vanligt. Hej! Grattis Gustav. Grattis Hayden. Tack. Bra kört. OMC hjälper alla till. Så nu är det då Hayden, Gustav och Oliver sitter i ett flaggbås där och hjälper till. Och hejar på kompisarna samtidigt. Tvåa, Hayden. Trea, Magnusson. Hur kändes dagen? Bra. Det gick jättebra. Hur var banan idag? Bra. Var den bra? Ja. Fin. Ja, titta. Det här är priset. Andra plats. Ja, det är bra. Nu åker vi hemåt. Ja. Ja. Hej då. Hej då.